Vi är inbjudna till Halloweenfest, jag och Sara. Men, Sara, är du klar snart eller? Får jag se? Ja, men jag är klar. Vad tycker du? Ja, men det där ser jättebra ut. Men, eller hur? Jag känner igen den där outfiten. Ni kommer köra en favoritrepris, antar jag. Jag tänker, nu har jag lagt alla mina pengar på det här. Så jag har inga pengar kvar att köpa något nytt. Nej, det är sant. Vänta, innan vi drar så måste jag gå och hämta de här cakepopsen som jag gjorde. Med Halloween-tema. Titta vad fina de är, Sara. Oh, de ser så goda ut. Man kan ju faktiskt inte komma tomhänt. Nej, exakt. Nu när vi blev bjudna till grannen och allting. Ja, exakt. Jag är så taggad. Nu kör vi då. Ja, det gör vi. Vi ska se här. De här nya grannarna har ju inte vi träffat. Vi fick ju bara en väldigt trevlig inbjudan i brevlådan. Ja, det känns verkligen som att de är jättetrevliga. Ja, det hoppas jag också. Och verkligen att de bjuder in oss. Just ja. De har ju flyttat in i det här väldigt gamla huset. Det är ju ingen som har bott där på jättemånga år. Nej, men då kanske inte hunnit renovera än. Ja, men så kan det ju vara. Ja. Stopp. Vad varnar de för egentligen? Jag vet inte. Varningsskyltar. Ja, vi går. Ja, det tycker jag med. Alltså, men, är allt det här? Är det en gammal kyrkogård eller någonting? Okej, vad är det här? Jag vet inte. Är det någon slags bönegrej? Välkomna ska ni vara till denna Halloweenfest! Wow! Okej. Hej! Jag antar att det är du som har skickat den här inbjudan till Halloweenfesten. Mitt namn är Yumi. Ja, och mitt namn är Sara. Och välkomna förresten till byn. Ni är jättevälkomna. Ja, du, vi känner oss så välkomna så. Men kom så ska ni få er en rundtur i mitt ståtliga slott. Ja, efter dig, Sara. Varsågod. Efter mig? Efter dig? Nej. Efter dig. Okej då. Så. Ja, du. Nu, du kan gå före nu. Men du kan väl gå före först in? Nej, men jag följer efter dig. Okej då. Det knakar lite läskigt här. Ja, men det är säkert ingen fara. Det är bara lite gammalt. Okej. Men vänta, tog han vägen någonstans? Jag vet inte. Vi får väl leta. Vi får göra rundturen själva helt enkelt. Ja, precis. Okej. Mamma? Var tog du vägen? Sara, var tog du vägen någonstans? Jag är någonstans... Sara! Sara, var är du någonstans? Vänta! Där är du. Jag blev lite rädd alltså. Jag blev rädd också. Okej. Okay. Vänta. Här känns det inte som att det är rätt. Det är inte rätt alls. Nej, vänta. Här inne då. Går hit. Ja, vi testar. Okay. Vänta. Det här är ju en labyrint. Ja. Gud, vad konstigt. Det här är världens underligaste hus. Ja. De behöver verkligen renovera. Okej. Men vi kan erbjuda vår hjälp. Och hjälpa dem att renovera sen kanske. Jo, det kan vi ju göra för sig. Vänta. Ja. Jag missar ju trappen upp. Ja. Tänk om jag gick upp. En till stoppskylt. Okej, du går upp. Ja, jag följer efter. Vänta, Sara. Ja. Han är här uppe. Okej, bra. Uppe. Hallå, vi hade lite svårt att hitta. Ja, det kan vara riktigt svårt i denna vampyrlabyrint. Nej, jag bara skojar. Jag ser att du har med dig någonting. Ja, jag kom med lite fina bakverk. Jag tänkte att jag måste ju bjuda på mina Halloween-bakelser nu när jag väl blev inbjuden på den här fina festen och allting. Ja, men tack så mycket. Det var rikligt snällt. Men då kan vi göra en liten byteshandel. Jag har nämligen så fantastiskt fina suveräna häxhattar här gjorda på kattskinn. Så det är bara att ta för er. Kattskinn. Du måste ju ta en snitt nu också. Ja, okej. Var inte otrevlig nu. Nej.
Okej. Så ta häten nu då. Okej. Supergott. Ja, visst var de goda, det är mina självklara favoriter förutom den blodtörstiga hummer som ligger där uppe och väntar på er. Men nu kom ni, nu måste jag introducera er till min fina familj. Var den god, Sara? Nej, det var det äckligaste jag smakat i hela mitt liv. Okej, då tänker jag äta den, den får vara där. Nej, gör inte det. Okej. Vänta, jag tror jag måste ha en cake pop för att skölja ner den smaken. Jag tar en sån jag med. Ska vi gå upp då? Ja, okej. Det är bara att göra. Ja, precis. Okej. De är väldigt inlevelserika, den här familjen. Ja, de måste nog älska Halloween. Ja, jag tror det. Okej. Ja, låt mig introducera er för min fru, Ann-Sofie. Ja, vi har varit gifta i 3 år nu. Och här har vi våran kompis Bernard. Ja, säg hej nu. Trevligt. Det doftar människa och blod här. Ja, människoblod. Ja, vi är ju människor. Ja, precis som ni, eller hur? Exakt. Jag bryr er inte om dem ni. Nu ska vi i alla fall ha våran årliga vampyriska blodceremoni. Sara? Ja. Det här känns inte så jättebra om jag ska vara ärlig. Nej, alltså jag kan inte riktigt förstå om de är seriösa eller om de bara är riktigt bra skådespelare. Jag vet inte heller. Nej. Oh. Är de redan här? Det gick snabbt. Hur kom de hit så snabbt? Ja, det gick jättefort. Jag vet inte. Vad är det vi ska göra här då? Det ser ju väldigt trevligt ut. Ja. Ska vi grilla lite marshmallows kanske? Ja! Eller korv. Ja, då har vi samlats här för att göra den årliga blodoffringen. Jo, men jag tänkte vi började med att försona din själ, så vänligen stig in i mitten. Okej, men det är ju lite eld här och så. Vänta, den här elden är inte på riktigt. Den är inte varm. Gud, vad konstigt. Zimza, jesev, godå, leo. Sara, vad är det som händer? Jag vet inte. Vad gör hon för något? Jag har ingen aning heller. Jag börjar må lite illa. Jag tycker du ska gå ner därifrån. Jag känner mig lite yr och... Nej. Vad händer? Mamma, vad hände? Mamma, hallå? Nu har vi blivit välsignade av den heliga själsmannen. Det är dags att sätta oss till bords nu. Vad hände? Jag vet inte, du typ svimmade eller något. Och nu har de stuckit upp till matsalen, tror jag. Okej, jag vet inte vad som hände, men nej, de... jag känner mig inte konstig i alla fall. Inte? Nej. Jag känner mig lite yr där ett tag, men nu mår jag bra. Ja. Ska vi ta och äta lite mat? Jag kanske är lite... känner mig yr för att jag är hungrig, det kan ju vara så. Ja, jag hoppas inte att den här ritualen har några biverkningar eller så. Så, var inte blyga. Ta plats nu vid bordet så ska vi köra en bordsbön innan vi kan njuta av den här smarriga måltiden. Vad är det? Ja, den här konstiga grytan och den här gröna... Är det snor eller? Jag vet inte, tänk om det är snorpudding. Åh nej.
Hallå, ska ni inte käka av den goda maten? Det är bara att ta för er. Vi har snorhjärnepudding och saftig vitlöksbefriande blodgryta. Okej, jag kanske tar den här portionen. Sara, tar du också? Var inte otrevlig nu. Jag tar nog också en sån. Men vet ni, innan jag äter den här goda utsökta maten så måste jag nog gå på toaletten. Vart finns den någonstans? Jo, det är bara att gå ner för trappan. 3 svängar till höger, 1 sväng till vänster, rakt fram, upp och ner och sen till sidofots. Så ser du dörren till toaletten. Okej. Då löser jag det då. Men mamma, du kan inte lämna mig här. Ja, jag kommer tillbaka snart, jag lovar. Men lova att skynda dig, okej? Jag lovar, jag ska skynda mig. Kommer så fort jag kan, okej? Okay. Men okay. Om det händer något otäckt här, kan du också säga att du ska gå på toaletten, okej? Okay? Då kommer jag alldeles strax tillbaka. Vad var det nu igen? 3 svängar till vänster. Ja, det har jag ju typ gjort nu då. Nej. Den här förklaringen var ju jättekrånglig. Det kanske var åt det här hållet vi skulle. Nej, det här är... Åh, den här labyrinten. Vänta, kan det vara toalett här framme? Var är jag någonstans? Åh, hjälp! Hjälp mig! Åh, det är en massa dödskallar här nere. Åh, nej! Sara var det va, eller hur? Precis. Ja, jag känner ju doften av ditt härliga blod. På tal om blod och vätskor och sådär måste jag nog gå till toaletten och göra av med lite nödvändigheter. Okej, hej då! Okej, det där var nära ögat. Okej, jag undrar hur det går för mamma. På toan skulle hon vara. Vad är det här? Blodtörstande hamster. 3 kråkor. 4 myggor. Och människoblod. Är det recept eller något så? Jag vet inte. Okej, jag måste skynda mig hitta mamma nu. Åh nej, vad ska jag göra nu då? Jag är fast här för evigt. Och ingen kommer hitta till mig i den här labyrinten. Tänk om jag kommer bli vampyrmat. Kan det vara så att jag kommer bli matet av någonting? Kanske matvarulvsmat, vad vet jag? Hallå, snälla hjälp mig. Släpp ut mig. Snälla. Okej. Ja, det känns som att jag har gått här i en evighet nu. Snälla hjälp mig, släpp ut mig. Vänta, va? Mamma? Mamma, är du här någonstans? Hjälp mig, mamma. Snälla hjälp mig. Vänta, Sara? Mamma? Hur kom du ner hit? Jag ramlade ner genom golvet, men vad är det här för läskigt ställe? Jag vet inte. Skallar och knivar och en sån här offringseld igen. Ja, jag vet inte vad det är för någonting, men jag vill verkligen komma härifrån, men nu är det kört. Nej, vi löser någonting. Okej. Kolla runt i rummet. Finns det något vi kan använda för att ta oss härifrån? Finns det en till lönnlucka kanske? Vänta, mamma. Jag ser nog konturer i väggen. Kan det vara en stege här? Ja, men vänta. Testa, gå upp då. Okej. Tänk om det är en stege. Ja, där är det. Kom, yes! Kom. Åh, hurra! Alltså, jag trodde jag skulle bli bara ben där nere. Och aldrig få träffa någon igen. Ja, och jag visste inte var du var och jag hade panik för det är ju värsta labyrinten det här. Ja, jag vet. Men jag har fortfarande inte hittat till toaletten. Vi kanske ska fortsätta leta efter den. Ja, det tycker jag. Du Sara, någonting jag har tänkt på. Det är att det finns inga sovrum här. Det är bara mystiska rum och inga sovrum alls med sängar och sånt. Ja, det är faktiskt sant. Ja. Och vampyrer sover ju inte. Nej, det gör de inte va, eller hur? Nej.
Men det kan inte vara så att de är riktiga vampyrer, nej. Nej, det kan de väl inte vara. Eller? Vadå? Vad är det här? Sara? Är inte det här sånt som vampyrer ligger och slumrar i när det är ljus på natten eller dagarna? Jo, jag Vänta. Tror det. Åh oh, nej. Man kan krypa ner i dem. Titta. Nej. Nej men... Vad är det där ni gör? Ni håller ju nästan på att missa desserten. Fladdermussoppa. Jajamän, min favorit. Hänger ni med upp eller? Ja, Sara, vi är väl illa tvungna eller? Ja, jag antar det. Vi kommer. Du förresten, vad tog din fru vägen någonstans? Min fru? Ja. Ja, hon är på att få blodsockerfall så hon behövde gå ner till köket och hämta något blodtörstande. Blodtörstande? Ja, blodpudding kanske. Ja, min fru, hon hade ju väldigt rätt. Ert blod doftar ljuvligt. Åh nej, nu har jag fått nog. Sara, flytta på dig. Flytta mig ifrån honom. Backa. Ja, okej. Okay. Jag håller i en vitlök. Ni kan inte komma närmare det här. Ni hatar ju vitlök, ni vampyrer, eller hur? Kom inte närmare. Vårat blod är vårat eget. Yumi? Kom inte närmare, säger jag. Kom inte närmare. Hörrni. Vad är det för någonting? Vad är det som är så kul? Alltså, jag tror ni har missuppfattat det här helt. Tror ni att vi är riktiga vampyrer och varulvar? Det var det värsta jag har hört. Men ni har ju inga sängar, bara vampyrsängar och ni gör ritualer och äter vampyrmat och jag vet inte vad, allting. Men kära ni, nej, det här är ju bara för att låtsas, förstår ni väl? En hårboll. Jag tror det var en hårboll jag hade i maten. Men Bernard, gå inte ur din karaktär. Filmen är ju inte klar än. Vadå för film? Ja, det är nämligen så att jag är nyinflyttad filmproducent från Los Angeles. Så det här är ju en film. Ni ska nämligen bli filmkändisar. Sara, hade du någon aning om det här? Nej, jag hade ingen aning alls. Men nu är jag både filmstjärna och popstjärna. Det här är ju så bra. Alltså, ja, exakt. Men då kanske vi vågar ta de där snittarna ändå. Kanske inte var kattskinn och grejer. Exakt. Men då så, då kan vi festen börja. Sara? Ja? Det här är världens bästa Halloweenfest jag någonsin varit på. Ja, det var så kul. Ja.